Hi guys, and happy Thursday night. So I thought I would throw together a clean new vlog because I haven't been very active on the blog lately, but I have been sick. But I figure since my nephew, or anyways, I wanted to do some cleaning, but since my nephew is coming on Saturday and I'm going to concert tomorrow, this would be the perfect day to clean. So let's get to it, guys. Cheers. Står där i baren och det är sommar 16 och jag vill ha dig. Ingenting annat spelar roll. Jag frågar, vill du dela sig med mig? När vi andas är det som musik för mig. Led mig med handen genom parken hem till dig. Fastnar i trappen, du verkar rädd för att kyssa mig. Aldrig vara bättre än när det är vi två.